Hej, hej. Hallå. God morgon. Morgon. Välkomna till Let's Play. Det blir Let's Play idag för det är söndag. Söndags Let's Play. Ja. Ja. Det är första videon på länge för att vi har haft problem med inspelningsprogram och dylikt, främst med FTB, så att jag håller på att lösa det. Men nu är det Let's Play. Det har Fippe lovat att fixa nu. Det ska vi, inte nu. Nu ska vi spela Let's Play. Ja, ja. Idag tänkte vi, eftersom vi... ja. Ja. Ursäkta. Idag tänkte vi, eftersom det är 1.7 och vi, oh just det, vi har byggt kistrum här borta, det är, ser för jävligt ut. Ja, men det är lite kul. Ja, vi testar lite 1.7-funktioner här. Ja. Så här blev det. Eller det är inte klart, men det är groteskt. Men det får vara så. Ja, den här servern är inte till för att det ska bli snyggt, utan här ska vi bara ha roligt. Vi byggde snyggt i de två första där, tycker jag. Ja, det gjorde vi. Då ska vi se. Då tänkte vi alltså en grej som är ny 1.7, det här med stora kartor. Vi har ju aldrig pysslat med kartor alls. Nej. Nej. Så vi kör på. Ska vi börja med att förbereda lite och hosta och så. Oh no. Uh-oh. Men varför ska du ge det på då? Nej, han är i sen innan. Där retades du. Oh no. Förut. Kan du fixa clean stone? Varför säger du så? Säg vad? Clean stone. Det heter det. Nej, det heter bara stone. Det heter clean stone. Det heter i alla fall inte det som du säger. Finsten. Finsten. Jag hittar honom. Vad sa du? Jag hittar honom. Vem har honom? Enda mannen. Yes. Men har du clean? Har du clean? Några stycken. Ja, men vi kanske måste bränna mer. Jaha. Måste jag springa ända bort dit bort. Ända bort till? Kistgrejen. Varför det? Jag har väl kobbel där? Ja. Ger du min en zoom? Kanske borde jag lite bättre verktyg snart. När man får level 30. Den där dörren tar vi bort. Så, tänk. Sätter vi den här så länge. Bara temporärt tills vi har flyttat ut från det här lilla förrådet. Så. Så, då ska vi se. Men, teleporterar inte hela tiden. Sluta slå. Har vi trä? Som någon sa, gör en träfarm för bövern. Slipper ni springa så långt varje gång. Det skulle vi behöva. Det skulle vi behöva. Okej, är du redo? Nej. Hej. Jag bränner. Hostar. Ja, men det är helt sjukt i min hals just nu. Det känns som jag har en liten fjäder som sitter fast och bara... Säger den så, fjädern, eller? Ja. Dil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 . Ja, skitjobbig han. Oh no, jag har ingen yxa. Jag har en yxa. Ja, så kan det gå. Så. Fasen, var det där? Okej, nu har jag sten. Weighted pressure. Ja, just det. What? Hur ska jag komma upp där, har du tänkt? Men ser du? Du får klättra.
Nej. Vad gör du? Jag koncentrerar mig här, men det går så där. Så så. Så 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 så. Vänta, inte för det så. Men var ska jag sätta finsten menar du? Runt om. Där uppe. Nej, nu gjorde jag fel. Här liksom. Nej, det blir fan mer rätt. Det var inte meningen. Skulle ha haft den en högre upp. Nej, det blir bra. Lyssna inte på mig. Nej. Det gör jag sällan. Jo, I know. Så eller? Hur långt bort ska jag? Två till där. Där jag står? Ja, precis. Så räcker det, eller? Så räcker det. Det blir bra. Jättebra. Jättebra. Men hur kommer vi in då? In? Här är en dörr. Ja. Vi ska inte vara där inne längre. Okej, okay, jag har aldrig hållit på med kartor. Så att vi får se. Gör du 9 kompasser, eller? Okej. Okay. Det är väl kompasser man gör kartor då? Ja. Har vi, kolla också i någon av kistorna där om vi har papper redan. Jag har papper. 48 papper. Jag gör lite fel. 9 gånger 8. 72 va? Ja visst. Så jag tror vi behöver 72 papper. Ja, men jag vet. Ja, men jag, du får hosta, jag bara. Vad är 4 gånger 9? Det vet jag. Är det så? 36, ja. Då är det precis så att hjärnet räcker. Nej, jag har mer hjärn i mitt rum. Aha. Så, 60 papper har jag. Så, jag har 9 kompasser. Okej, då kan jag få dem. Nej! Jo, det var inget. Jag tänkte helt fel. Och pappret behöver jag också. Mm. Så, nu har vi 9 kartor. Ska vi se om det här funkar. Kanske måste göra något nytt om vi gör bort oss. Jag vet ju inte hur man gör. Nej, jag vet knappt heller. Men nu kör vi då. Ja. Ska vi sova? Nej, det är inte mörkt. Det är bara den här nya ljuseffekten. Shit alltså. Shit alltså. Ja, men ja. Och kör då. Okej, vi börjar här någonstans då. Då slår på F3 tänkte jag. Mm. Kära tittare, ni får absolut säga till om jag gör tokfel här, för att jag vet ju som sagt inte, utan jag har chansen mest här. Okej, okay, här är startpunkten. Kom ihåg minus 370 plus 40. Vänta. Minus 370 plus 40. Mm. Minus 40. Nej, plus 40. Plus 40. Då gör vi en karta här. Så lägger vi dem i ordning här. Det är mitten. Okej, okay, nu är det viktigt att vi samarbetar här. Ta den. Och titta inte på den. Nej. Då går du häråt. Alltså du håller på 370. F3. Ja. Men plus 168 på Z. 168. Alltså 128 block bort. Jag kommer ingenstans. Trögobert. Man får gå runt. Men hallå, är inte det här jättesjukt eller? Vadå? När jag står här och trycker framåt så går det ändå. Jaha. Det var inget.
Det var inte så sjukt. Nej, jag anar det. Vad sa du, 168? Ja, 370-168. Jag ska alltså häråt 40 var det där och då så ska vi 128 block häråt. Då blir det minus 88. Ska jag åt det här hållet? Jag vet inte, men det är väl lika bra att vi tittar åt samma håll. Jag tror det borde inte spela någon som helst roll i och för sig. Man kan ju vända på kartan. Så nej, det spelar ingen roll. Men för enkelhetens skull. Oj, nu har jag gått för långt när jag tjötar. Minus, vad sa jag? 88. Så, och... Okej, nu är jag på det. Helt säker? Ja. Ja. Vänd om så du står och kollar mot nord. Det spelar ingen roll, men gör det ändå. Da. Vad säger det? Jag står på F. X och Z, F. Okej. Nu tittar jag nord. Då tar du fram kartan och högerklickar på den. Och du står på minus 370 plus 168. Japp. Ska jag tillbaka sen eller? Det är mörkt nu. Nej, nu måste vi tänka. Okej. Okay. Jag har inte kommit tillbaka. Jo, vi går och sover då. Ja. Lika bra. Göra kartor på natten är ingen bra idé. Nej. Då blir vi uppätna. Kartgenerering plus alkohol går inte ihop. Alkohol? Oh, creeper! Yeehoo! Gunpowder. Ja. Är du hemma? Yes. Är du? Mm, jag ligger i min säng. Snabb då. Jo. Ska vi sätta dit de kartor vi har så länge så att vi inte landar ihop det sen eller? Okej. Okay. Men ska du sätta dit dem då? Ja, det spelar ingen roll. Vilken är det jag har längst ner? Här ska du sätta. Här, vart är du? Just det. Sätt den längst ner. Längst ner. Ja. Ser du som en karta? Min, ja. Jag ser det som en stor item frame fast den genererar kartan. Det tar en stund. Asså. Ja, så tar du den här och sätter i mitten. Nej, den behöver inte genereras. Ja, det är för att jag inte gör den för mig. Det är för att jag inte har varit där. Ja, för den här håller på för mig. Ja, okej. Okay. Ja, den här sätter du över då. Snyggt! Sitter de ihop eller? Ja. Genereras den för dig eller? Ja. Okej. Okej, vad ska jag nu? Ja, nu måste vi tänka. Ska vi ta dem på sidorna först? Mm. Har du någon karta eller nej? Nej. Nej. Men ska jag inte ta fler då? Ifall jag ska liksom springa från där sen. Titta så fint. Ja, då ska vi tänka. Då ställer vi oss här. Men om vi springer till din första eller min. Och sen springer vi åt varsitt håll därifrån. Mm. Nej, men nu tar vi varsitt håll här då tycker jag. Jaha. Ställ dig på startpositionen. Ja. Yeah. 40 var det. Då ska vi alltså 128 block däråt och 128 block däråt. Okej. Okay. Ska jag gå ut i vattnet då? Och det är ju 40 som är kvar hela tiden. 40 är kvar hela tiden, ja. Och vad blir det? Då ska jag alltså 498 då. Minus 370. Eller vilket håll går jag åt? Okej. 100 block så blir det 270. 498. 270. Nej, jag måste göra det i vattnet.
270. Och sen ska jag 28 block till. Det är 42 då, va? Minus 242. Tänker jag rätt då? Oj, 242. 242, 242. Tänk om det här är helt fel sätt att göra. Kolla så att det är på 40 också. Ja. Okej, nu är jag framme. Ja, då bara kör honom. Kolla mot nord så är det lättast typ att vända kartan sen. Um, 242 och 40. Jag hoppas att det blir rätt. Så. Blir en väldigt blå karta här då. Mm. Ja. Åt vilket håll ska jag sen då? Ja, sen är det ju ganska lätt då. Ska vi gå mot norr? Då borde det vara att du är kvar på den du är på X. 498, ja. Ja, fast den andra ska till minus 88. Z. Minus 88. Mm. 242 minus 88 ska jag till. Det måste väl stämma, eller? Visst. Mm, ja, visst. Vi hoppas på det. 88. Simma, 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 simma bort din sura min. Sån här lilla tapp vill jag ha. Hä? Varför det? Vad ska du ha det till? Vet inte, man kan göra en damm och så. Oh. Oj, lag. Lag, eller lag, eller lag, eller. Åh oh, nej, det har gått för långt igen. Så. Gud vad det laggar här. Nu är jag på 88. Ja, då gör vi en karta här också. Hur ska jag hålla reda på vilken som är vilken då? Ja, det är inte så jättesvårt att hålla på två stycken. Tre? Tre? Ja, men vi ska väl göra en tredje med. Ja, men de här drar vi dit nu. Okej. Okay. Eller? Ja. Okej. Okay. Jag hör slime. Nu skulle man haft en sån där, du vet. Ska den där vara över sen då? Eller? Va? Över, ja. Den första du gjorde ska ju vara till vänster om mitten. Och den andra du gjorde ska vara över om den. Fattar du? Jag lyssnar inte. Nej, det brukar vara så. Vad sa du då? Den första jag gjorde ska vara i mitten. Men du hör ju inte. Men, hallå, det står en halvfärdig pelare här. Under ditt hus. Ja, just det. Jag har glömt det. Det har den. Bum, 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 bum. Men det är ingen som ser. Nej, förutom jag och alla tittare nu då. Jag tog lite sådana där lilla pad som du ville ha då. Kan du sätta ditt facklem om du har? Och sätt hit. Ah, akta! Han undrar vart han var. Han är inne och så. Det är jag som träffar dig. Okej, kör du. Vilken sida är min då? Den här. Ja, den första du gjorde ska till vänster där. Mm, och den andra över. Snyggt. Så kan du ta den här. Varför ska jag sätta dig? Jag vet inte. Nej, inte jag heller. Kör på. Den ska vara till höger där. Om mitten. I mitten. Mm. Och den där ovanför. Längst upp. Ja, men fy fasen vad fint det blir.
Tokfint. Det är ju strålande. Strålande tider. Nu tar vi nästa. Att man ska behöva hålla på så här. Det är lite roligt. Ja, kom nu. Mm. Då ska jag att du vet själv vart du ska. Men du springer för långt. Nej, men alltså, du vet vart du ska för att göra den sista tårtbiten. Okej då. Eller? Mm. Jag ska minus 242 plus 168. Minsan. Jag ska till minus 498. Ja, det är bra att säga det för att förvilla. Jag ska bara. 242. Aj, aj. Minus 242. Och vad sa hon? 168 sa du, va? Att du stod på förut. Ja, visst. Borde vara här då? Ska vi chansa? Ja, det gör vi. Annars får vi göra om det. Vad fint det där. Och nu har jag gått för långt. Nej, det är klart. Hula bandula band. Fixa lite mat medan jag ändå ute här. Tänk. 168 minus 4. Okej. Kan man göra ännu större kartor än så här? Ja. Det var bara att jag inte orkar göra fler. Nej, inte jag heller. Det var skitjobbigt ju. Jag vet faktiskt inte vad som är maximum. Kommentarerna vet väl säkert. Ja, men det blir ju helt fantastiskt. BDB, är du nära eller är du långt borta ifrån? Nej, jag är nära. BDB, jag ser dig. Jag ser på mig. Aha, ett vind i mörkret. Nej, du sjunger jämt fel. Som en våg föds att bära dig. Ding, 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 ding. Så himla snyggt. Är din färdig? Ja. Hela kartan? Så gott som. Inte mindre. Bugg, bugg, bugg. Oj. Nej. Det var meningen. Okej, vad fint. Vad betyder alla prickar och sånt? Det är en grön prick där. Är det jag eller? Det är nog du kanske. Eller är det hästen? En häst? Nej. Nej, hästen är ju där. Det där är ju där vi står nu liksom utanför ditt hus. Backas pricken nu. Fast man ser bara sin egen prick. Man ser inte andra spelare. Jag tror inte det går att den flyttar på sig. Det är nog bara när man håller i. Ska du sova? Det kan jag göra. Säg inte att jag har en spindel i huset. Varför är det så här fult här på sängen för? Jag fattar inte vad som har hänt. Jag heller. Nu sover jag. Jag med. Gött. Jaha, då är det dags att flytta lite grejer. Jag har ganska mycket grejer i min låda här. Alltså, fast det är bara skit liksom. Jag vet inte vad jag ska göra med. Vi får ha lite övrigt lådor och så. Men... den spindel under ditt hus däremot. Ja, var det den som lät? Mm. Där gick mitt svärd sönder. Hoppas inte en man dyker upp nu.
Snart är det jul. Nu är det jul. Ja, det är faktiskt skrämmande hur fort det går. Du tog slut på allt järn som du hade där borta, va? 2 järn finns det kvar. Okej. Är du allvarligt, varför är det en pinne där? En ek. Måste vi ha en trälåda eller ska vi ha ekträ för sig och så? Vi kommer nog aldrig riktigt få så mycket av det, va? Kan lika gärna ha det ihop. Trä, allt trä är samma. Ja. Du kan ha en trärad. Så. Så är det så mycket enklare i FTB. Jo, vars. Du måste göra en större än det borta. Här då, eller? Ja, det är bara köp på. Köp på bara. Det blir bra. Går det? Går det? Går det? Så. Gunpowder. Här. Känns att den ska vara där. Kände direkt. Här borta här har vi lite växtgrejer. Ja. Sugarcane ska vi ha för sig. Kan vi ha för sig. I för sig. Ja, du hörde mig, jag sa det. Vadå? Tjej? Så. Så. Roligt att sortera då. Nej, nu satt jag en köttabit där. Det var inte meningen. Men det såg gött i 1.7, för då kan man ta bort saker från itemframesen utan att ta bort itemframen. Ja, visst. Va? Va? Ett med 7 kan du ta bort saker från itemframen utan att ta bort själva itemframen. Ja, det är bra. Det är bra skit. Det är bra skit. Nej, tack. Just det. Har du satt på armor på hästen här? Ja. Han är på att döda sig själv förut. Varför det? Han står inne i väggen där med huvudet och bara... Jag kanske inte tycker om att jag lämnar den där på. Nej, han kvävdes. Åh nej. Jag tar bort den då. Nej, du måste ta bort. Det är ju synd om man. Oj, var det hjärtan här? Ja. Saden kan alla vara kvar, eller? Oh, lätt. Lätt. Som en plätt. En glaslåda. Kör vi på här, vet du. Alla sorters glas. Flintstone får vara där. Nu börjar jag också hosta. Jag har smittat dig över Skype. Ja. Det var inte dåligt. Det är bara att dra i. Om du känner så här att det liksom blir... vad ska man säga? Om vi märker att det blir för lite kister, då kan vi kanske börja så här lägga ihop saker och ting. Men... Oh. Annars är det bara att köra på. Ja, det är ju rätt många kister. Det blir så fint. Men typ som kobbel och sånt som man kanske samlar ihop ganska mycket av. Ska det vara ju mer än den kistan? Det kommer nog bli det. Så du kan lämna dem här så länge liksom. Om den längst ner kan jag lägga finsten i. Det kan du. Det är sen gammalt. Varför har du inte fixat landet där? Det är inte hoat. Jag hittade ingen ho. Inte någonstans? Inte där jag stod just då. Precis. Inte där du stod precis då. Ho. Hej ho, hej ho. Hej ho, hej ho, hej ho, hej ho, hej ho. Då gör vi ny ho, fast vi säkert har någon någonstans. Ja. Vad säger han, Filippo? Han vill spela. Vad vill han spela? På min telefon. Mm. Men det går icke! Mm.
Ja, men vad bra! Då har vi gjort en karta idag. Det var lite roligt. Det var också en ny 1.7-grej. Ja. Fantastiskt. Det är bra. Så, skriv i kommentarerna vad ni vill att vi ska göra. Testa eller bygga eller... Ja, det är slut. Slut. Vad vi ska bygga eller testa eller så här. Och inget... Alltså, vi gillar halvstora projekt gillar vi. Som ja. För stort projekt är... bygg ett nöjesfält. Det är för stort. Ja, det... Ja. Och för litet projekt är bygg en biljettkassa. Så lagom projekt är med damarna. Fast det vill vi inte göra för att det är inte så roligt. Men det är bara vanilla. Men ni förstår vad vi menar. Så ge oss projekt att göra. Så syns vi nästa gång. Just det. Det blir bra. På tisdag blir det faktiskt den nya Adventure, eller den här Optimistic Adventure Map. Vi kommer spela färdigt den på tisdag. För att eftersom FTB är krångla så ska jag lösa det och så kommer FTB på torsdag förhoppningsvis. Blir det bra? Förhoppningsvis. Blir det bra? Ja, du frågar du mig? Ja, vem annars? Jag trodde du mina fansen, folken. Ska vi visa den nya effekten? Alla bara, ja! Nu kommer den nya effekten då som Madeleine upptäckte idag. Mm. Fan. Nej, jag såg inget. Nej. Inget då. Hur långt ifrån måste man hoppa? Nej, vi måste hoppa högre. Okej, vi hoppar upp på taket. Alla tittar bara, vi vet att den kom här för typ ett halvår sedan, men... ja, det hade vi sett. Om ni vill nubba ju så, kör på. Mm, men det vill vi. Här kommer den då. Ja. Först jag. Okej. Okay. Så jävla coolt. Nu gör jag då. Mm. Tju! Fantastiskt. Snyggt. Fantastiskt. Vi syns på tisdag. Hej då.